Cecilia som skickar så mycket brev. Hela tunnan är ju alldeles full här. Det är ju inte klokt. Ola! Oj, oj, oj! Oh. Här plats här. Ja. Han har du också fått brev? Skrivit. Oj, oj, oj. Du, kan du se en ordentligt så? Du har ingenting som man kan sprätta med, för det är så jobbigt i längden här. Brevsprättare? Ja, något sånt, ja. Ja, det här nere. Vänta, alltså. Ta. För den här fantastiskt fina brevsprättaren, hur är det? Brevsprättaren, ja. Sprättaren, ja. Ja, det sprättas många brev, men ska du skriva ja. Hemma hos mig. Jag tar den. Ja. Tack. Oj då. Hej Ola och Per. Hur har ni det i tunnorna? Hoppas ni har det bra. Tycker ni inte att de två kattungarna på bilden är söta? Det tycker jag i alla fall. Jo, titta, jättesöta är de. Ja. Verkligen. Vad härligt. Men kolla här då. Det är inte Torstedt till gårdsmusikanten. Jaså. Han får sån fin grön kuvert. Kan han läsa? Ja, det tror jag säkert. Gårdsmusikanten? Ja. Vem? Sådär, grön, grön och grönt är det minsann. Ja, men ser man på. Till gårdsmusikanten. Ja, det är du det. Ja, det är inte vardag man får brev inte. Ja, det är vardagarna. Visst, får brev. Ja, inte på söndagen. Ja. Och det är en brevsprättare, ja. Ja, en brevsprättare. Jag tror att jag går bort i soffan och läser dig i lugn och ro. Jaha. Se. Till gårdsmusikanten. Ska vi säga här då. Hej gårdsmusikanten. Hur mår du? Jag mår bra. Fast jag är lite hustig. Jaha. I tisdags när jag fyllde år fick jag en gitarr av min mormor och morfar. Nu vill jag också bli gårdsmusikant. Precis som du. Hur blir man det? Hälsningar Staffan Persson, Humlestigen 8 i Eskilstuna. Ja, det måste jag ta och svara på med detsamma. Ska vi se. Har du fått en mer? Jag har fått vykort. Du behöver man inte sprätta vykort. Nej. Ska vi se. Hej Ola. Kan du simma? Kan du simma eller? Kan du simma? Jag kan simma jättelångt, fast inte lika långt som min stora syster. Vi har det härligt här på stranden. Hoppas du och Per kan ta ert dopp ibland. Hälsningar, Ann-Charlotte. Mm. Ett dopp, det skulle inte vara dumt du. Det var en bra idé tycker jag. Ann-Charlotte var ingen dum flicka. Nej. Nu har du sett på planket där badar de minsann. Ja. I böljan den blå så står härliga till. Ja, och kastar med bollen där. Ja, där. Fantastiskt skönt det ser ut. Ja, har du sett där långt ute på havet där? Går det en stor båt? Alltså den jättelångt ut där. Jaha, ja. Den svarta där ute. Ja. Det är en sån oljebåt. Det är nog en oljebåt, ja. Där. Jag hoppas att det inte går på grund så att all oljan rinner ut. För då kan de inte bada längre. Nej, just det. Men ska vi inte tänka på det? Ska vi också ta sitt upp? Ja, det gör vi. Ja, det skulle vara underbart. Du byter om till badbyxor. Ja, visst. Det är så. Skynda på då. Jag kommer, kommer. Ska vi se om jag hittar här. Jag tänkte att jag skulle ta med den här segelbåten till stranden. Men jag vill inte visa Ola den, för då ska han bara låna den. Så typiskt honom. Tunnan, vi är framme nu. Nej, men, åh, så skönt. Ja.
Oj. Känn luften. Ja, det är så mycket man kan bli fantastiskt. Ja. Och Jag tror för säkerhets skull på mig badrocken, för det kan blåsa friska vindar, man vet aldrig. Det är bara skönt. Blåsa av. Har jag också. Ja, handduk också. Men en svitt här annars. Ja, underbart. Såna snäckor. Du samlade på snäckor när du var liten. Ja, det gjorde jag. Ja, minns det, ja. Ja, just det. Oj, så fantastiskt. Det verkligen skönt. Vi tar ett dopp sen, vad gör vi? Ja, vi kan vänta lite. Du, tittar vad jag tog med mig. Nämen, har du segelbåten? Ja. Du kan... pack som var tvåa. Ja, det kan du få vara. Ja, och leka med den sen. Ja. Vi solar först, va? Ja, visst, vi solar inte stort först. Det är nog lite kallt i vattnet, tror jag. Nej, du ska inte vara så feg. Ja. Men om man solar länge så blir man varm, då är det mycket skönare att hoppa i. Ja. Du, måste sola mellan fingrarna också. Alltså, man är alldeles vit där, då kan du inte vara med i tävlingen sen. Jag ser. Oj, du. Jag längtar efter för bad. När jag var liten så kunde jag bada jättemånga gånger samma dag. Jaså? Ja. Som en sann. 7 gånger badade jag en dag. Doppade mig liksom... 7 gånger på samma dag? Ja. Det var det värsta jag hört. De kallar mig för doppingen. Jaså? Alltså, självdoppingen? Nej, det var länge sedan. Det var liten alltså. Jaha. Oj, vad det ska bli. Nej, men du. Kolla badvakten. Han var brun, han. Badvakten borta vid parasollen. Ja. Men vad håller han på med? Det ser ut som han håller på att kissa på sig, eller vad? Nej, han håller på med sina muskler. Ja. Ska vi inte prata med honom? Jo, det verkar vara intressant. Badvakten, kom. Goddag, goddag. Hej, pojkar. Hej. Ola. Per heter jag. Pussebus heter jag. Pussebus. Du, vilka muskler du har, det är fantastiskt. Jag jobbar på dem. Ja. Oj, det är fantastiskt. Det har blivit så populärt det här med muskler, så man får ju hänga med. I svängarna, ja. Ja. Vi brukar specialträna på onsdagar. Jaha. Ja, min festmö och jag alltså. Jaha, ja. Vi tränar tillsammans festmö. Jo då, det är populärt det med. Hur länge har ni hållit på då? Ja, vi börjar onsdags. Jaha. Alltså, ni börjar i onsdags, ja. Ja, det kommer nog så småningom. Ja då. Härligt. Syns den här lilla här, special. Ja, ja, här ska finnas en liten special här som jag... Det här är någonting som sticker upp. Ja. Ja, det kommer nog du. Det är så fint här på stranden. Ja, det är jätteskönt. Ja. Och varmt är det vattnet också. Sådana intressanta, heter det ingenting de här olika ställningarna? Ja, biceps pluralis heter den här. Jaha. Ja. Agaton Maxi, den här. Alltså, den har jag läst mycket om. Ja, det finns populär. Jo, det finns många att välja på. Vi har en här också. Mycket populär. Ja, men den ser ansträngande ut, tycker jag. Vad säger du om det här? Ja, det är en bra början. Ja. Ska man hålla så? Häng med på onsdag. Nej, jag har inte tid. Ta fri med det. Nej. Är det många som är där och badar här i Böljan Blå? Ja, där är de ute och plaskar med sina bollar och frisbeer och allt vad det heter. Jaha. Och det är jätteskönt idag. Det är nästan ljummet. 16 grader. Oj. Vi tänkte ta ett dopp sen, Per och jag. Det tycker jag verkligen. Jag ska leka med min båt, tänkte jag. Ja, fin båt. Ja. Fin båt, ja. Jag har paxat tvåa på den. Gjorde du rätt? Så kan du få den sen, Bussebus. Ja. Du, det är långt ner till vattnet, man ser ju knappt. Ja, det är en lång strand. Fin. Ja. Men, jag tar kikaren med mig här. Bra idé. Så härligt ut. Det finns så många badare idag. Kan du se någonting? Jajamensan. Massvis med barn och de måste skoj där nere. Vi får nog ner snart. Ja. Oj. Sådana vågor. Vad kan du se på Böljan Blå? Jag ser en pojke med en båt. Vad gör han då? Han seglar på. Tänk vad han trivs på Böljan Blå. Ja, det gör han. Hoppas han alltid får det så. Vad ser du mer på Böljan Blå? Jag ser en and med ungar små. Vad gör de då? De simmar på. Tänk vad de trivs på Böljan Blå. Hoppas de alltid får det så. Men pojken med sin båt,
och anden med de små då nu gå upp ur vattnet om en stund. Varför det? De älskar böljan blå, men tyvärr så är det så att längre ut på havet har en båt med last av olja gått på grund. Åh, vad synd. Dumt. Böljan blå, böljan blå. Yeah. Böljan blå, böljan blå. Böljan blå, böljan blå. Det är bra, Bussebus. Böljan blå, böljan blå. Ja, det är härligt. Vad kan du se på böljan blå? Några barn med baddräkt på. Vad gör de då, vad gör de då? De stänker så, de stänker så. Tänk vad de trivs på böljan blå. Hoppas de alltid får det så. Vad ser du mer på böljan blå? Jag ser en mås som fångar fisk. Vad gör den då, vad gör den då? Den dyker så, den dyker så. Tänk vad den trivs på böljan blå. Hoppas den alltid får det så. Men måsen med sin fisk och alla barnen små får nu gå upp ur vattnet om en stund. De älskar böljan blå, men tyvärr så är det så att längre ut på havet har en båt med last av olja gått på grund. Och pojken med sin båt och alla med dem små får nu gå upp ur vattnet om en stund. De älskar böljan blå. Böljan blå, på böljan blå. Böljan blå, på böljan blå. Det där hoppas jag. Böljan blå. Vad sa du? Vad sa du? Vad håller du på med? Vadå? Vad håller du på med? Det är brev som pratar. Hallå? Prata. Det pratar jag. Hallå? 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 Hallå, hallå? Är det någon där inne? Släpp ut mig! Vad sa du? Släpp ut mig? Men öppna, det kanske är någon som... Det är konstigt. Släpp ut mig, sa han. Snabbt. Oj, oj, oj. Det kan finnas inne i det lilla brevet. Nämen. Oh, det var skönt att komma ut, du. Åh, ja, hejsan. Hej, du. Vem är du? Ja, jag heter Aramis. Läs brevet först, så kan vi prata sen. Var det brev också? Ja. Titta, ja. Får vi läsa? Du kan vara med och läsa här, Aramis. Tryck inte för hårt på mig. Här. Så. Vi se. Vi är från Umeå. Det är onsdag, så jag skriver, står det. Hej Ola och Per. Här får ni en liten filur. Är du det? Som jag själv har gjort. Hoppas ni tycker om honom. Hälsningar. Perra i Umeå. Är det Perra som har gjort det? Jo, visst är det det. Jaha. Har du åkt ända från Umeå för att hälsa på oss? Det var väl trevligt, jo. Aramis? Ja, jo. Då kan du hänga upp mig på tröjan så jag får hänga där lugnt och skönt. Där. Jaha. Klämmer jag dig på magen kanske? Ja, det gör lite ont. Ja, ska jag hänga dig här då? Du, jag har åkt postsäck. Va? Har du åkt postsäck? Ja, jag åkte postflyget i postsäck. Jaså? Det var det då? Det var ganska trångt. Det var trångt? Jo. Det ligger många brev i de där säckarna. Ja, det var